I don't believe in accident. I believe in divine appointment. I was born into a devout Muslim home, and God had plans, wonderful plans. I've been there on the day I was going to kill myself. Jesus revealed himself to me, and he gave me a new life. And if you pray with me, and if you believe with me, God is going to give you a new life today. Jesus Christ is real. He changes life, he changes destiny, and he changes nations. And those nations can change the world. Det här är 5-6 år sedan. 2 days before Christmas. 2 dagar före jul. He was quiet, sitting at a corner. Han satt i ett hörn, tyst. Very ordinary, very simple looking man. Väldigt vanlig, väldigt enkel man. He looked at me. Och han såg på mig. He said, 2 days before Christmas, what are you doing here? Han sa det 2 dagar före jul. Vad gör du här? Everybody is shopping, partying at their churches. Alla håller på ute och handlar och har fester i sina församlingar. Why are you here? Varför är du här? He said, are you dreaming revival? He said, your ashes don't burn. Han sa, din aska brinner inte. They are your past. Leave them in the past. Det är ditt förflutna. Lämna det i ditt förflutna. If you're gonna go further, leave everything behind. För att om du ska gå längre, lämna allting bakom dig. Leave all the garbage behind. Lämna allt skräpet bakom dig. Just look at his face. Utan se enbart på hans ansikte. He said, your works, they don't work. Han sa, ditt arbete, det fungerar inte. They don't bring the fire, your works. Det kommer aldrig få ner elden. He said, they are rubbish. Det är skräp. They don't burn. Det brinner inte. Even they bring glory to God, they don't burn. Även om det för härlighet med sig till Gud så brinner det inte. And my ministry was growing at that time. Och min tjänst och mitt arbete växte då. I started speaking to 5, 6, 10,000 people at that time. Och jag hade börjat tala till 5, 6, 10,000 människor vid den tiden. And he said, don't rely on that. Och han sa, förlita dig inte på det. Fire still won't come, even if you preach to millions, elden, it won't come. Elden kommer inte att komma även om du predikar till miljontals. What bring the fire, he asked. Vad är det som för ner elden, frågade han mig. Your worship even doesn't bring fire. Inte ens din lovsång och tillbedjan får ner elden. It is your offering, your gold to God, but gold doesn't burn. Det är ditt offer, det är ditt kol till Herren, men kol brinner inte. He said, wood burn. Wood. Han sa, det är trä som brinner. Trä brinner. He said, what is the wood? Och vad är träet? Wood is dead. Träd är dött. Wood doesn't have a name. Trä har inte ett namn. It doesn't have a fame. Det har ingen berömmelse. It doesn't have an agenda. Det har ingen agenda. That wood is nothing. Det har ingenting. Do you want to be that wood? Vill du vara det vedträdet? And willing to burn at the altar? Är du villig att brinna på altaret? Willing to burn at the altar for the perfect lamb? Att villig att brinna på altaret för det perfekta lammet. If you become that wood, he said. Om du blir det vedträdet. Nobody will remember your name. Så kommer ingen att komma ihåg ditt namn. They only remember his name. De kommer bara komma ihåg hans namn. You don't receive a glory. Du kommer inte att få någon egen härlighet. He will receive a glory. Han kommer att få all härlighet. And if you become that wood, och om du blir det vedträt, God the Father will be pleased to bring the fire down. Så kommer Gud Fadern vara lycklig och glad över att föra ner eld på altaret. And that fire will burn and burn at the altar. Och den elden kommer brinna och brinna och brinna på altaret. And the aroma, och aroman will reach out to nations. Kommer att spridas över nationerna. And that will change the world. Och det kommer förändra världen. That will change the world. Det är det som kommer att förändra världen. My question is for you today. Så min fråga till er idag. How many of you want to become like this? Hur många av er vill bli som det här? You don't have to raise your hand. Du behöver inte räcka upp din hand. How many of you? Hur många av er? How many of you want to become no name wood? Hur många av er vill bli ett vedträd som inte har något namn? One of my spiritual teachers. En av mina andliga ledare och lärare. His name is Leonard Ravenhill. Han heter Leonard Ravenhill. He's not a very popular man. Han är inte så populär. He's dead. Han är död. His messages are alive though. Men hans budskap lever.
He said, han sa, one of his books, i en av sina böcker, if you want the fire, om du vill ha elden, we have to let go of ourselves, så måste vi låta våra själv gå, self-conscious, vår egen självupptagenhet, even low self-esteem, till vår låga självförtroende och självbild, self-promotion, vårt sätt att liksom försöka lyfta upp oss själva, hurt, våra sår, me, allt som har med mig att göra. It has to become you. Allt det här måste bli du. When you become a wood, när du blir ett vedträd, that will be you. Så blir det du. I am not here because I have confidence. För jag är inte här för att jag har ett förtroende eller ett självförtroende. If I focus on myself, I never can be here. För om jag fokuserar på mig själv så kommer jag aldrig vara här. You have to be focused on him. Du måste fokusera på honom. Lord, I cannot do this. Herre, jag kan inte göra det här. But I can only do with you. Jag kan bara göra det med dig. I don't want to do it with my personal agenda. Jag vill inte göra det med min egen agenda. I don't want to do it with my personal gifts. Jag vill inte göra det med mina egna gåvor. I don't want to do it with my money. Jag vill inte göra det med mina pengar. I don't want to do it with my talent. Jag vill inte göra det med mina talanger. I want to do it with you. Jag vill göra det med dig. I surrender to you. Så jag överlåter mig till dig. And you may die at one time. Och du kanske måste dö vid ett tillfälle. You may need to die thousand times. Och du kanske måste dö tusentals gånger. But it is worth it. Men det är värt det. It is worth it. Det är värt det. It is worth it. Det är värt det. Because unless a kernel of wheat falls to the ground and dies. För om inte senapskornet faller till marken och dör, it remains a single seed. Så blir det ett ensamt korn. But if it dies, men om du dör, it produces many seeds. Så producerar det många frön. People need the truth. Människor behöver sanningen. World is dying out there. Världen håller på att dö där ute. Sweden is dying. Sverige håller på att dö. Church in Sweden is dying. Kyrkan i Sverige dör. I don't need to be a prophet to tell you that. Jag behöver inte vara en profet för att säga det till dig. I receive letters from Swedish people like since last year I was spoken in a small conference. Jag talade i en liten konferens i Sverige förra året och jag har fått brev ifrån Sverige. They tell me you should see our youth pastor's condition. Och de berättar för mig att du skulle se våran ungdomspastors våran ungdomspastor mår. He comes to the church like from the movie Matrix. Han kommer till kyrkan precis som direkt från Matrix filmen. He dresses like a satanist. Han klär sig som en satanist. Yes, God looks at the heart, not the appearance. Ja, Gud ser till hjärtat och inte till yttre. But once you are in Christ, men när du är i Kristus, your appearance reflects your heart. Så är det som finns på i dig och det som finns på dig reflekterar också ditt hjärta. And they even told me some of the youth pastors they make I cannot make it with their hands, the devil's sign. Och de berättade också till mig för mig att en del av ungdomspastorerna gjorde djävulstecknet med sina händer. So they can be cool amongst the young people. Så att de kan liksom vara coola bland ungdomarna. And do you think anybody is gonna get saved that way? Tror du att någon kommer bli frälst på det sättet? Then you are very naive. Då är du mycket naiv. Paul is one of my apostles, one of my heroes. Paulus är en av mina apostlar, en av mina hjältar. I look at his life. Och jag ser på hans liv. And I take him as an example. Och jag tar honom som ett exempel. Paul said, imitate me. Paulus säger, imitera mig, följ mig. As I imitate Christ. Som jag följer Kristus. Imitate me. Följ mig, imitera mig. And I took that as a new believer seriously. Och som en ny tron så tog jag det på allvar. Like I took every scripture seriously. Precis som jag tog allting i Bibeln på allvar. I said, I am going to imitate that man. Jag ska imitera den mannen. He knew God. Han visste Gud. He met God. Han mötte Gud. And I started reading. Så jag började läsa. His letters. Läsa hans brev. And they made me realize. Och hans brev fick mig att inse. If I want to imitate him. Att jag vill imitera honom. There will be a cup. Så kommer det att vara en bägare. There will be dying to self. Det kommer att handla om att jag måste dö bort ifrån mig själv. Then I put his letters in chronological orders. Och så la jag upp hans brev i kronologisk ordning. Every year. Varje år. Every cup.
varje bägare. God was taking him from glory to glory to glory. För varje år så tog Gud honom från härlighet till härlighet. I pray for Sweden. Och jag ber för Sverige. From every small town. Från för varje liten stad. Every city. Varje stad. Apostle Paul will come. Att aposteln Paulusar vill komma. Men and women will stand up and imitate Christ. Att män och kvinnor kommer att stå upp och följa Kristus. Like Paul did. Precis som Paulus gjorde. I want to start with his newest letters. Jag ska börja med hans nyaste brev. Galatians 2:20. I Galaterbrevet 2:20. Another example of dying to self. Som är ett annat exempel på om att dö bort ifrån sig själv. And I love this scripture. Och jag älskar den här skriften. I can say it every day many times. Och jag kan säga det här många gånger varje dag. I have been crucified with Christ. Jag har blivit korsfäst med Kristus. I no longer live, but Christ lives in me. Det är inte längre jag som lever utan det är Kristus som lever i mig. I am crucified with Christ. Jag är korsfäst med Kristus. I no longer live. Jag lever inte längre själv. But Christ lives in me. Men Kristus lever i mig. Maybe you are 20 years in the Lord. Du kanske har trott på Herren i 20 år. Maybe you are 30 years in the Lord. Kanske 30 år. Maybe 5 years in the Lord. Kanske 5 år. Maybe you never been crucified with him really. Och kanske du aldrig har blivit korsfäst med honom. The bad news is. Och de dåliga nyheterna är. Crucifixion is painful. Korsfästelse är smärtsamt. If you go to cross. Om du går till korset. It is painful. Så är det smärtsamt. You're gonna hurt. Du kommer att göra ont. Dying to self is not a pleasant thing. Att dö bort ifrån sig själv är ingenting som är bekvämt. There is no glory in the cross. Det finns ingen härlighet i korset. There is only glory in the cross if it is empty. Det är bara en härlighet i korset om korset är tomt. Only glorious thing about the cross, he overcame it. Det enda härliga med korset var att han besegrade det. It is glorious if you are resurrected. Det är härlighet när du är uppstånden. But if you are not crucified, how you can be resurrected? Men om du inte är korsfäst, hur kan du då uppstå? You need to be crucified, church. Du behöver bli korsfäst, kyrka. And I am speaking to the pastors and ministers more than the congregation today. Och jag talar mer till pastorer och ni som tjänar Herren kanske mer än församlingen här idag. Change and repentance starts at the leadership. Förändring och omvändelse börjar med ledarskapet. You cannot expect your congregation to be holy if you are not holy. Du kan inte förvänta dig att din församling är helig om inte du är helig. You cannot expect people to live a godly life if you are not living a godly life. Du kan inte förvänta dig att människor ska leva ett gudfruktigt liv om inte du lever ett gudfruktigt liv. You cannot tell them die to self. Du kan inte säga till dem att dö från sig själva. If you are so alive in the world. Om du själv är så levande i världen. Believe me, it is evident. Tro mig, det är tydligt. You come to this pulpit in 5 minutes, it is evident. När du kliver upp vid den här talarstolen inom 5 minuter så är det tydligt var du finns någonstans. Not only to me. Inte bara för mig. To everybody. Utan för alla andra. Because one day your work will be tested with the fire. För att en dag kommer ditt arbete bli prövat i eld. Then Paul wrote Romans 9. Och sen skrev Paulus Romarbrevet 9. And he says, look at more dying, more dying. Han pratar om mer att dö ännu mera. I have great sorrow and anguish in my heart. For I could wish that I myself were cursed and cut off from Christ for the sake of my brothers, those of my own race, the people of Israel. Romarbrevet 9 och 2. Ty jag har stor sorg och ständig vånda i mitt hjärta. Jag skulle önska att jag själv vore fördömd och skild från Kristus i mina bröders ställe, mina landsmän efter härstamning. Hollywood don't need a new movie. Sorry. If they make a new movie in Hollywood. Om Hollywood skulle göra en ny film. They can put Paul there, dead man walking. Så skulle de kunna sätta Paulus där, död man som går. Dead man talking. En död man som talar. That will make a great movie. Och det skulle bli en väldigt bra film. Am I understanding correctly what he says here? Förstår jag verkligen korrekt vad han säger här? He says I give up. I have so much compassion. I have so much burden in my heart. Han sa jag ger upp. Jag har en sån börda i mitt hjärta. Jag ger upp. For the lost. För de förlorade. That I give up my salvation. Så att jag ger hellre upp min egen frälsning. I go to hell. Jag går till helvetet. If
om de kan komma till himlen. I don't know if I ever can die to that point. Jag vet inte om jag någonsin kommer att kunna dö till den punkten. And I know that he's not literally speaking. Och jag vet att han inte kanske talar bokstavligen här. But he wants to give us a glimpse of his heart. Men han vill ge oss en glimt av sitt hjärta. And it is the heart of Jesus. Och det är Jesu hjärta. And then you go 4 more years after Galatians. Och 4 år. 4 years drinking from the cup. Och 4 år efter Galaterbrevet skrivet. 4 år av att dricka ifrån Jesu bägare. Maybe after today's message you don't pray for deliverance too much. Och du kanske inte ber om befrielse så mycket efter gudstjänsten här. Maybe you will say I will gladly drink from the cup. Kanske du ska komma att säga jag kommer gladeligen dricka från den här bägaren. Just teach me the lesson. Lär mig den lektionen. Just teach me so I won't waste my suffering. Lär mig så att jag inte slösar bort mitt lidande. What do you want me to learn from this? I don't want to waste this suffering. I want to embrace it. Jag vill inte liksom slösa bort det lidandet. Jag vill liksom ta emot det. Jag vill omfamna det. Philippians 1:15. Och i Filipperbrevet 1 och vers 15. It is true that some preach Christ out of envy and rivalry, but others out of goodwill. The latter do so in love, knowing that I am put here for the defense of the gospel. The former preach Christ out of selfish ambition, not sincerely, supposing that they can stir up trouble for me while I am in chains. But what does it matter? The important thing is that in every way, whether from false motives or true, Christ is preached, and for this I rejoice. En del predikar visserligen Kristus för att de är avundsjuka och söker strid, men en del gör det i god avsikt, av kärlek, eftersom de vet att jag är satt till att försvara evangelium. De andra söker strid och predikar Kristus av orena motiv och tror att de kan göra min fångenskap tyngre. Än sen, Kristus blir ändå på ett eller annat sätt predikat, för syns skull eller uppriktigt, och det är jag glad över och jag vill fortsätta att glädja mig. Then the last chapter of Philippians, he says 4:11. Och i Filipperbrevet 4 och vers 11. I have learned to be content whatever the circumstances. I know what is to be in need and I know what is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well fed or hungry, whether living in plenty or in want. I can do everything through him who gives me strength. Jag säger inte att jag har saknat något, för jag har lärt mig att vara nöjd med det jag har. Jag kan leva enkelt och jag kan leva i överflöd. Med allt och med alla förhållanden är jag förtrogen. Jag kan vara mätt och jag kan vara hungrig, leva i överflöd och lida brist. Allt förmår jag i honom som ger mig kraft. And then the final. Och slutligen. Dying man's letter. I den döende mannens brev. How important is the last word of the dying man? Hur viktigt är de sista orden från en döende man? 2 Timothy. I andra Timoteus. Last chapter. I det sista kapitlet. The one scripture there, one word touched my heart. Och det är ett ord där som berör mitt hjärta. The man is going to die and he knows. Och mannen kommer att dö och han vet det. There won't be any more letter from Paul. Och det kommer inte att bli några mera brev från Paulus efter det här. But example of his life. Men det kommer finnas exempel från hans liv. And his prayers will live forever. Och hans böner kommer leva för evigt. And one day we're gonna meet him. Och en dag kommer vi att möta honom. I believe. Jag tror det. And I want to just thank him. I first to thank to Jesus, but to him too. Och jag vill tacka Jesus först, men jag vill också tacka Paulus. For being obedient. För att han var lydig. For dying to self. För att han dog bort ifrån sig själv. Enduring the suffering. Och under de här lidanden. He says in verse 13. Så säger han i andra Timoteus 4:13. When you come, bring the cloak that I left with Carpus at Troas, and my scrolls, especially the parchments. När du kommer, så ta med dig manteln som jag lämnade kvar hos Carpus at Troas. Och böckerna, framförallt pergamentskrifterna. He was an old man. Han var en gammal man. Maybe freezing in a prison. Och han kanske satt där och var kall och frös i en fängelsecell. For the gospel. För evangeliets skull.
And he's asking his cloak. Och han ber om sin mantel. Does this sound like a prosperity gospel to you? Låter det som ett framgångsevangelium för dig? Does this sound like a wishy-washy happy gospel to you? Kommer det låter det som ett liksom ett wishy-washy glatt evangelium för dig? I serve a very rich father. Jag tjänar en väldigt rik far. Who has mansions in heaven? Som har stora slott i himlen. But I know that Christian life is not an all perfect life. Men jag vet att det kristna livet är inte ett perfekt liv. Dying to self, dagligen. Drinking from the cup. Att dricka från bägaren. But let me tell you. Men låt mig berätta för dig. It is worth it. Det är värt det. It is worth it. Det är värt det. When people write me letters. När människor skriver brev till mig. One wrote me. En man skrev till mig. Said Sister Ishik. Han sa Syster Ishik. I was going to commit suicide. Jag skulle begå självmord. I took my father's belt. Jag tog min pappas båt. Hang myself on the ceiling. Jag tog min pappas rep och jag skulle hänga mig från taket. I closed the door. Jag stängde dörren. Then I opened I turned the TV on. Och sen så satte jag på TV:n. Just to make some noise so they couldn't hear me. Bara för att skapa lite oväsen så att de inte kunde höra mig. As soon as I turned the TV on. Och på en gång när jag satt på TV:n. Kanal Hayat was on TV. Så var det Kanal Hayat på TV:n. And you were preaching there. Och du predikade där på TV:n. And you looked into my eyes. Och du tittade in i mina ögon. And you said maybe today. Och du sa kanske idag. You wanna end your life. Vill du göra slut på ditt liv? Maybe today you wanna commit suicide. Kanske idag så vill du begå självmord. And you say life is not worth living. Och du säger att livet är inte värt att leva. And you said to me. Och du sa till mig. I've been there. Jag har varit där. On the day I was going to kill myself. En dag så var jag beredd att döda mig själv. Jesus revealed himself to me. Och Jesus uppenbarade sig för mig. And he gave me a new life. Och han gav mig ett nytt liv. And if you pray with me. Och om du ber med mig. And if you believe with me. Och om du tror tillsammans med mig. God is going to give you a new life today. Så kommer Gud ge dig ett nytt liv idag. And I did it. Och jag gjorde det. And it has been 2 years I am serving Jesus. Och nu är det 2 år sedan och jag tjänar Jesus. Everything. Han förändrar allt. It is worth it to drink from the cup. Det är värt att dricka från bägaren. And if I have to drink it again rest of my life, I will drink it. Om jag måste dricka det igen resten av mitt liv så kommer jag att göra det. And if I have to drink it for Sweden. Om jag måste dricka från bägaren för Sveriges skull. I drink it. Så är jag beredd att dricka det. Because I love this country. För att jag älskar det här landet. And I can imagine how much more you love this country. Och jag kan föreställa mig hur mycket mer du älskar det här landet. No president can change this country. Det finns ingen president som kan förändra det här landet. Ingen politiker kan förändra landet. No money. Inga pengar kan förändra landet. Only Christ Jesus. Bara Jesus Kristus kan Only förändra. Christ Jesus. Bara Jesus Kristus. And it starts. Och det börjar. In the leadership. Med ledarskapet. Let's bow our heads. Låt oss böja våra huvuden. Dear Lord. Kära Herre. Lord, I came before you trembling, Lord God. Herre, jag kommer inför dig skakande, Herre. I just want to thank you, God, that you are awesome. Jag vill bara tacka dig, Herre, för att du är fantastisk. You are wonderful. Du är underbar. You are powerful. Du är mäktig. And your word says. Och ditt ord säger. If my people. Om mitt folk. Who are called by my name. Som är kallade efter mitt namn. Humble themselves. Ödmjukar sig själva. And pray. Och ber till mig. Turn from their wicked ways. Och lämnar sina felaktiga vägar. I see flames of fire falling down in the sanctuaries. Jag ser flammor av eld som slår ner i kyrkosalarna. Right now I am seeing heaven open. Just nu ser jag hur himlen är öppen. You are bringing down your glory into the sanctuaries in Sweden. Och Gud, du kommer med din härlighet rakt ner i kyrkorna i Sverige. And I am seeing Lord God. Och jag ser Herre. You are bringing fire on ice. Att du kommer som med eld på isen. I am seeing people are changing. Jag ser hur människor förändras. Lives are changing. Liv förändras. And
This can only happen through repentance, Lord. Det här kan bara ske genom omvändelse, Herre. I pray in the name of Jesus that you see the hearts repenting right now. Och jag ser i Jesu namn hur hjärtan just nu omvänder sig. You hear our prayers. Du hör våra böner. Lord, please don't turn your deaf ear to us. Herre, snälla, slå inte dövörat till oss. Save this beautiful country, Lord God. Fräls det här underbara landet, Herre. Bring the fire down. Kom elden. Bring your glory down. Kom med din härlighet. In Jesus name. I Jesu namn. Amen. Amen. This call is not a popular call. Den här kallelsen är ingen populär kallelse. Revival doesn't come through preaching revival. Väckelse kommer inte genom att predika väckelse. You can preach fire and revival forever, it won't come. Du kan predika väckelse och eld i evighet, men det kommer inte. Revival will come through repentance. Väckelse kommer bara genom omvändelse. These altars are open. Den här platsen här uppe, här framme är öppen. Fire does not come to an empty altar. Eld kommer inte till ett tomt altare. And you need to become like this at the altar. Du måste bli som en vedträd på altaret. No name wood. Det är ett vedträd som inte har ett namn. And God just spoke to me today. Och Gud har talat till mig idag. Right now when I was on my knees. Just nu när jag var på mina knän. Today is the day. Idag är dagen. He is starting his fire in Sweden. Som han vill börja sin eld över Sverige. Because of the response of your hearts. För att det på grund av gensvaret från era hjärtan. Because of your dedication today. På grund av er överlåtelse här idag. But he says. Men han säger. Let this fire burn. Låt den här elden brinna. Let this fire burn at the altar. Låt den här elden brinna på altaret. Pastors. Pastorer. Don't close a service without an altar call. Avsluta inte era gudstjänster utan en inbjudan till altaret. Don't hide behind the beautiful words to make people feel good. Gömmer inte bakom fina ord där ni säger att ni vill att människor ska må bra. People need the truth. Människor behöver sanningen. Truth will change them. För det är sanningen som förändrar. Even one comes to the altar. Även om bara en kommer till altaret. That will be a start. Så är det en början. Don't let your offering plates. Låt inte ett offer. Replace the altar call. Låt inte era kollektboxar ersätta inbjudan till altaret. Don't compromise to the world. Kompromissa inte med världen. And this fire will burn in Sweden. Kompromissa inte och den här elden kommer att brinna i Sverige. It will go to Norway. Och den kommer föras till Norge. It will go to Denmark. Till Danmark. It will go to all Europe. Till hela Europa. And just like Azusa Street. Och precis som Azusa Street. Just like Welsh. Precis som den walesiska väckelsen. God will write a history. Så kommer Gud skriva en historia. In Sweden. I Sverige. And through Sweden. Och genom Sverige. Amen. Amen.